Här har vi en uppgift. Rickard påstår att såväl median, medelvärde, variationsbredd och typvärde kan bestämmas med hjälp av ett logaritm. Och är det här sant och motivera ditt svar? Ja, om vi tar och ritar upp då en liten schematisk bild på ett logaritm, så har jag ett minsta värde. Sedan så har jag ju 25% av mina värden här. Sedan så har jag 25% av mina mätvärden här. Här så har jag median. Så. Sedan har jag en till liten box här för 25%. Och sen då kan jag ha då, vi kan rita den kort då. Så. Så vad ska vi se då? Median, medelvärde, variationsbredd. Här har jag mitt minsta värde och här har jag mitt största värde. Så egentligen vi kan skriva max här då. Max här. Och så checkar vi av då median. Ja, det kan jag ju läsa av i ett logaritm. Variationsbredden, det kan jag också läsa av. Så variation. Bredd. Det kan jag få fram genom att ta största värdet, maximala värdet, minus det minsta värdet. Då får jag variationsbredden. Men däremot så kan jag ju inte säga någonting om typvärdet. För typvärdet är ju det vanligaste värdet. Det jag vet här, det är att 25% av alla mätvärden finns inom det här området. Men jag vet ju inte om minsta värdet finns här. Och här finns det jättemånga värden som är likadana. Och sen finns det ingenting här, ingenting där. Så det här skulle kunna vara mitt typvärde, eller mitt typvärde skulle kunna vara vilken siffra som helst från det minsta värdet till det största värdet. Så variationsbredden kan, eller förlåt, typvärdet kan jag inte bestämma. Så typvärde kan jag ej bestämma. Och på samma sätt är det med medelvärdet. Jag vet inte vilka värden som finns här inom det här området, eller i det här området, i det här området, eller i det här området. Så därför kan jag inte tala om medelvärdet heller. Så medelvärde kan jag ej bestämma. Så. Så svaret är då svar. Nej. Ej möjligt bestämma typvärde och medelvärde.